Ja, det är extremt spännande med nya människor som kommer hälsa på. Mm. Alla är roliga. Det är det här. Det blir rea, va? Ja. Ja, hon är en riktig jävla bitmaja, skulle jag säga. Både på människor och hundar och saker. Och... Så ni får nog jobb. Ja. Men, fast hellre att man får en som är riktigt framåt. För det är lättare att stävja det än att bygga upp förtroendet på en hund som är feg. Hon verkar så glad. Det är det. Hon är liksom jätteglad att hela tiden. Jag tycker att det är kul. Då får man ju bara... Någon gång kan väl vara kul. Oh, ja. Hon ser riktigt bra ut. Alltså. Ja. Och fortsätter hon utvecklas så här. För hon har jättefin benstomme. Ja. Det är ingen tunn tik alltså, som... Många blir ju alldeles... Det är min valp. Du, kan du vara snäll och knyta dem här igen? Om du har knytit upp dem. Nej, jag kan, kan du vara snäll och knyta dem? Men det ingick inte liksom. Om ni hjälps åt då. Om du tar ett och den andra tar ett snöre så kanske... Så rycker de ihop snart. Nej, hörni, släpp. Lös. Lös. Släpp. Okej. Okay. Är det här ett test, eller? Släpp min sko! Släpp! Så! Dagens halkmatta. Och ställer hunden på. På typ köksbord eller något sånt. Är det Martin Stocka? Ja, det är det. Hörrni. Saga, låt dem vara. Saga, kom här. Saga. Måste du ta henne? Yeah.